Välkommen tillbaka till svensk fotboll. Tack så mycket. Hur var det att vara tillbaka här i januarivärmen? Ja, det var kul att få spela fotboll igen, men det är lite som att finslipas och sådär. Men det känns bra, vi vann och vi tar med oss flera bra saker härifrån. Vad är de där bra sakerna du tycker att ni kan ta med? Nej, men jag tycker vi får igång bra pressspel och vi vinner bollen högt upp många gånger och kan kontra på och få ganska bra kontringslägen också. Liksom, så det är väl det vi tar med oss. Hur pass lång tid tror du själv att det tar innan du är helt inne i laget och känner till alla och så vidare? Nej, men jag har kommit in i det bra, men det tar väl en liten tid till. Men kommit in i det bra. Är det kul att se fram emot en allsvensk säsong? Ja, det är jättekul. Det ska bli verkligen jättekul. Tack så mycket, Melker. Tack så mycket. Melker Hallberg.